Hej, jag heter Kevin. Jag var med på Subtunnan. Nu blir det Tios snackis. Det är februari och det hetar lite kärlek här på Jubileumsnackis. I detta avsnitt kommer vi att ta upp PSS första webbserie. I den kommer vi att kolla upp delar som han kan ha förutspått framtiden. Och vår producent kommer att berätta mer om hur han fick idéer på detta webbserie. Välkomna! Hej och välkommen till Jubileumsnackis med mig, Ormi. Och med mig, Spöke. Och nu är vi inne på den andra avsnittet idag. Och såklart så kör vi varje månad ända till slutet av året. Vi kommer att bjuda på lite fakta och exklusiva delar av de 10 år PSS har funnits. Och nu så ska vi prata om en webbserie som förändrade allt. Så mina damer och herrar, vi ska prata om den första webbserien som kom ut 2007 och höll på till 2010. Vi ska prata om Kärlekens skatt. Det hände en natt som skulle förändra allt. Filip hade en dröm om hur framtiden kommer att se ut. Framtiden. En skattjakt. En lada som är magisk. Och en fiende som försöker ta skatten före hjältarna. Den natten som han drömde om skulle bli hans nästa projekt. År 2007 kom den första webbserien till PSS, Kärlekens skatt. I den här berättelsen handlade det om en kille vid namn Viktor som under hans barndom gjorde en sak som han inte skulle ha gjort. Samtidigt som han pluggade på universitetet träffade han en tjej vid namn Mina som han vid första ögonblick blev kär i. Men det var då sen efter han hade pluggat klart som han fick veta att tjejen han var kär i var en prinsessa. Sen har vi Viktors bror, Kalle. Och han var kriminell en dag som gjorde så att han hamnade i fängelse. När Kalle fick veta att hans bror var kär i en prinsessa, då visste han att Viktor kunde ha svårt för att visa äkta kärlek till en prinsessa. Så han rymde från fängelse för att hjälpa sin bror att bli ihop med en prinsessa. Serie innehöll drama, action, äventyr och kärlek. Men efter att sjätte avsnittet kom ut efter sommaren 2008 så hörde man inte av Kärlekens skatt. Det var då ett virus inträffade. Detta gjorde att alla programvaror som han alltid brukar arbeta med hade blivit skadad. Och han kunde inte fortsätta animera klart serie eller göra något annat. Det har varit på gång med ett sjunde avsnitt. Men det försvann efter katastrofen. Men han gav inte upp. Hans dröm måste göras klart innan han skulle hålla på med något annat. År 2010, när allt var fixat, så återvände han till arbetet med det sista avsnittet. Det var ett hårt arbete för att göra nya stilar på karaktärer och nya scener som han redan hade gjort förut. Sista avsnittet kom ut i höst och serien fick en riktig avslut efteråt. Och där har vi den kompletta serien av Kärlekens skatt. Men jag förstod inte en sak. Och vad är det? Att man är kär i första kastet och vill gifta sig. Du vet, Spöke, detta bara hände i sagornas värld. Och jag som trodde det var sant. Okej, men det finns ju saker som kan vara sant som man kan hitta i den här serien. Men det tittar vi på senare. För först så ska vi lämna över talet till vår producent och höra om hans tid. Över till dig! Tack så mycket, Spöke och Ormis. Hej, det här är Filip. Och nu är det ju februari och de har nu påbörjat att prata om Kärlekens skatt. Och jag ska bara säga att Kärlekens skatt var nämligen den första webbserie jag gjorde i den här kanalen. Och det roligaste var att jag kom på den här berättelsen
genom en dröm som jag hade. Och det som jag drömde var det som utspelade sig i slutet av den här serien. Så i början av serien försökte jag komma på själv, men det är i slutet jag fick den här drömmen ifrån. Men när jag kom på den här drömmen så var det första som jag tänkte, det var att det här skulle ha varit jättebra att göra en lång film. Men på den tiden så var det ju omöjligt att jag skulle göra en lång film eftersom jag vet inte hur man gör och jag tror inte det är en bra tid att göra det. Men berättelsen som jag kom på var så bra att jag vill verkligen göra det. Men tack vare YouTube som var nytt på den tiden så kan jag ju få ut den här berättelsen som jag kom på. Och då blev ju Kärlekens skatt en webbserie istället. Men efter jag hade gjort det här webbserie så funderade jag på jättemycket på hur kom jag på den här berättelsen? Hur kommer det sig att jag fick den här drömmen som skulle bli min idé för att göra den här webbserien? Och när jag tänkte så tror jag att jag fick den här drömmen genom att jag fick inspiration från filmerna. Och de filmerna som jag tror jag fick inspiration ifrån att få den här drömmen måste vara Det magiska svärdet och Disneys skattkammarplaneten. Och jag måste säga att den där Disney-filmen var ju riktigt hypad film tycker jag. Det borde ni ju kolla på. Så jag är glad över att jag fick bjuda er på den här serien. Och jag hoppas att jag kommer att göra långfilmen om den lilla djävulen. Och nu så ska vi läsa meddelande. Och för er som också vill skicka meddelande till mig så kan ni göra det på philipsupershow@gmail.com. Ni kan skicka som en komplimang, en fråga eller något helt annat. Men nu så ska vi läsa meddelande från en YouTube-kommentar i förra avsnitt. Och den här kommentaren kommer från en som har följt länge och det är Cornelis Lindén. Och han skriver så här. 2009 började jag följa din kanal och jag ser att du har utvecklats mycket. Vill också kunna animera men kan inte med sånt. Men jag kan filma och klippa. Ja, du har någonting som du kan. Så tack för att du har delat med oss och tack för komplimangen och meddelanden du har skickat. Yes, det var ju allt från mig och nu så ska vi skicka över till Spöke och Ormis så de kan fortsätta ta upp om Kärlekens skatt. Och jag kommer tillbaka nästa månad för att ta upp mina egna år. Så tack och över till er! Tack så mycket producenten och nu så ska vi fortsätta prata om Kärlekens skatt. För att i den här serien utspelade sig i framtiden och ni vet att i framtiden så är det kul att se många nya uppfinningarna. Men det kan hända att han kan ha förespått framtiden. Låt oss undersöka vissa saker som vi kan hitta i den här serien. Minns ni iPod? Ja, just nu finns det bara iPhone och iPad. Men nya iPod finns det inte. Fast det finns ju. I avsnitt 3 så hittade Kalle en iPod i soptunnan. Och vad sa han där? De fick sluta med det här MP3-spelare år 2000! Om 100 år kommer MP3 och musikspelare att försvinna. Det kanske kan hända eftersom alla kan streama låtar från nätet nu för tiden. Så det kan hända att vi inte kommer att lyssna på vanlig musik på en spelare. Vad är detta? Är det en iPad? Spöke, det är en hologrammaskin. Men jag vet vad du är ute efter. Just nu så har surfplattor blivit en hit när den kom på 10-talet. Och det kan hända om 100 år att surfplattor blir hologram. Låt oss kolla vad vi kommer göra med den. I framtiden så släpper vi ut böcker i luften och läser. Hej, det låter som e-bok. Nu kan du läsa böcker i en elektronisk apparat. Du behöver inte täcka hur tjock den är och slarva bort vilken sida i boken du är på. Du kan ringa med den och i framtiden kommer vi prata och titta på personen samtidigt. Låter inte det där som Skype och FaceTime?
Nu ska vi fråga till er tittare. Hur många av er är rädda för att robotar ska ta över? Ja. Okej. Då måste jag varna er i nästa del som kommer. Om 100 år så kommer robotar att ta över allt, som kypare och armé. Och det sägs att robotar kommer ta över, men det misslyckas hela tiden. Men något år kommer det att ta över. Fast kockar, butikspersonal och kungens soldat kommer fortfarande att finnas kvar. Ja, det finns ju mycket som vi kommer att se om i 100 år. Men vi tror inte att allt kommer att hända som bärbara helikopter och den flygande staden. Gud vad mycket bränsle det skulle måste användas. Men nu sätter vi punkt för Kärlekens skatt. En kärleksäventyrsserie. Nästa månad kommer vi tillbaka och om du är första gången här och vill se mer av detta kan du prenumerera på den här kanalen. Vi ses nästa gång. Då kommer vi att ta upp det här. Who needs a dislike button? There's no people who can say that things are bad on the internet.